Ja, gott folk, vi befinner oss på Kallskänken i Kalmar där Teapa Leanders ska presentera den nya revolutionerande smörgåstårtemaskinen. Berätta för oss. Den maskinen jag har fixat för Kallskänken. Okej. Okay. Jag har fixat smörgåstårta. Ja. Den tittar själv. Vad är det? Hur gör man? Bevisa hur man gör. Hur gör man? Titta här. Ja. Går här. Ja. Sen kommer man upp här så. Det, alltså det blir färdigt alltså. Ja. Nej, titta färdigt. Du står på. Bara göra lägg. Ja. Titta, jag ligger bra. Sen maskinen lämnas också. Ja. Du ljuger ju. Det är ju det. Visa. Den maskinen visar dig. Vad kostar? Det är något sådant maskin. Vi behöver inte på sina män. Har du fått sparken? Nej. Sluta med sådär. Bara en person. Vad händer nu till dig? Du ser själv. Maskinen. Yes. Men då får ju du sparken nu. Nej. Varför jag finns av maskinen så att jag kan jobba personer. Så du ska kolla på Oprah Winfrey nu hela dagen? Du måste köpa den maskinen, Martin. Ja, men vad kostar den då? Ja, kanske 25 000. Vi börjar med 25 000. Tack. Titta på er, läkommen nu. Du inte visar här, du visar till mig.